Karin Adelsköld, välkommen till Marknadsföreningens dag 2014. Tack för ett kanonbra föredrag. Vi fick många goda skratt. Jag själv skrattade högt ett par gånger. Får man skämta om allt? Vad säger du? Man får absolut skämta om allt, men man kan inte skämta om allt alltid i alla situationer. Så tricket är egentligen att skämta om rätt sak vid rätt tillfälle. Gör man det så kan man alltid skämta om allt. Och den goda tajmingen som du också pratade om. Ja, precis. Så tajming är både att säga skämtet på rätt sätt men också att dra skämtet vid rätt tillfälle. Ju. Till exempel, nu drog jag några fräckisar idag, men det ska man inte göra på förmiddagen. Men nu var ni så himla glada och skrattiga när jag kom in, så jag visste att ni skulle klara det. Men egentligen gjorde jag ju ett fel idag. Inte prata hängbröst klockan 10 på morgonen. Nej. Det funkar fint, kan jag svara på. Beskriv nyttan av humorn i kommunikationen. Det finns så många olika nyttoaspekter, men korthet, det gör att man sticker ut när det är genom bruset. Det gör att den som tar del av din kommunikation kommer ihåg och hör och lyssnar till budskapet mycket bättre. Det gör ju också att det blir roligare både för den som kommunicerar och den som tar emot kommunikationen. Alltså det blir mer kul. Men det som är viktigast är nog det att folk faktiskt lyssnar på det man säger om man är lite rolig. Man når fram till dem och får dem deras uppmärksamhet. Ja, och då handlar det om att använda humor på ett seriöst sätt. Det vill säga inte skämta bort eller göra sig löjlig. Utan använda humor. Jag tror lättast kan man förklara det med glimten i ögat. Eller ja, men med ler. Alltså någonting lite mer än bara det gamla vanliga tråkiga. Mm. Jag tog några anteckningar så jag ska använda humor mer i min tillvaro. Absolut. Bra, jag kommer kolla upp dig faktiskt. Jag har redan planerat det. Jag kommer hem om 2 veckor och kollar om det är något roligt. Ja, humor på arbetsplatsen, det förespråkar jag absolut. Ja, tack så hemskt mycket för att du tog dig tid och stort lycka till i framtiden. Tack. Och ha kul nu och bli kul allihopa. Det är roligt. Det är det.